ett spännande test det här. Det var blöt i en början, torka upp och vi försökte hitta lite, lite blöt inställning. Sen fick vi på slicks i slutet och det gick skapligt fort. Testet har väl funkat ganska bra tycker jag. Det var ju upptorkande, det är svårt att köra då. Det är torrt på fläckvis och blött och det halkar och far liksom. Men jag tycker att vi la upp testet väldigt bra. Vi la på slicks i rätt tid och vi var i toppen tror jag hela tiden. Förutom sista varvet, då fick jag inget rent varv. Och det var det torraste varvet, det är då man ska sätta det. Så att, men all in all så var det en bra test, det får jag säga. Mitt största fan, tror jag. Jag tror det. Osvald. Så, varsågod. Det är full fokus framåt. Det är fasen bara att det att trycka sig upp i fältet om det ska bli någon placering av det här. Men jag startar 16 och det är för dåligt. Fick inte alls till det i kvalet. Så. Ta det som det kommer. Svårt att lägga upp någon större taktik. Gäller att ta sig igenom första kurvorna och sen så får vi se hur det artar sig racet då. Det blir tufft att få däcken att hålla. Vi kom med nia. Det gick inte fortare den här gången. Vi fick vara väldigt rädda om framhjulen för att bilen är framtung och äter framhjul. Det märkte vi under testen att vi fick två punkter då, så jag var lite konservativ och försökte ta med mål bara. Fältet. Ner mot första sväng så är det Engström och sen så går det ut. Stökigaste racet i år. Thomas Engström före Seat, en gång Eriksson på annan plats. Började i starten och sen så var det liksom skifta positioner, låg tre i bredd och det var ett jäkla stökigt race. Synd för Fredrik som fick bryta. Jag har varit påkörd bakifrån så vek skärmen in sig i bakdäcket och punkterade bakdäcket. Så att då var det depåstopp och ett tappat varv då, så då är man ju... Det har man ju ingen chans. Jag vet inte var vi kom till slut, men det var ju bland de sista givetvis. Vi ska finna det här en vacker dag. Och det är en bit kvar tills dess. Men vi kommer aldrig vika ner oss. Vi kommer köra hårt.